Hälsokostindustrin omsätter miljarder, men kontrollen är usel. Räntefria köp kan kosta skjortan, Konsumentverket kritiskt. Skattelättnader och förmåner ger full fart för elbilen i Norge. Och Jan Guillou tillbaka på Solbacka inför premiären av filmatiseringen av Ondskan. God kväll. Idag inleder Rapport en granskning av hälsokostbranschen. För nära hälften av svenska folket äter olika hälsokostpreparat eller besöker alternativmedicinska mottagningar. Men trots det satsar staten i princip inga pengar alls på att ta reda på hur säkert det här är för kunderna. Naturläkemedel och kosttillskott är en del av vardagen för Ulla Hjortflod. Hon är en av allt fler svenskar som hellre använder sig av alternativmedicin än av den vanliga sjukvården när hon inte mår bra. Hej. Varför skulle det vara bättre för att det kommer från naturen? Ja, jag håller på att säga, det säger ju sig själv. Det gör det i alla fall för mig. Det tycker jag är så naturligt som att dricka vatten. Det är klart vatten är bättre än en Coca-Cola eller någonting som är syntet. För det passar kroppen, det passar dig. Stockholms landsting har i en stor kartläggning visat att 4 av 10 personer har ätit naturläkemedel eller andra hälsokostpreparat det senaste året. Lika många har anlitat andra alternativa vårdformer. Men trots att Världshälsoorganisationen i en resolution har slagit fast att alla länder ska integrera alternativmedicin och naturläkemedel i den vanliga vården har ingenting hänt.